Det var ett tag sedan. Ni ser inte i syne, vi är tillbaka. Och jag är så taggad igen för att göra videos. Det har varit en lång period utan videos. Men vi ska inte ta upp varför och vad som har hänt och så vidare. För att jag, det här är ingen snackvideo, utan det här är en riktig FIFA-video som vi ska köra på den här kanalen. För det första, jag har skaffat en ny webbkamera, en ordentlig. Jag tittar här hela tiden för det är min skärm här som, för att jag ser mig själv så att jag är i rätt position. Jag har köpt en webcam, den är helt ny. Den borde vara riktigt bra. Problemet är det här ljuset, jag har en lampa här, den här. Kolla, nu vibrerar inte det här ljuset, men när jag lyser nu på mig så vibrerar det, så vi måste skaffa en ny lampa. Så har vi ett helt komplett set. Men ja, det här är, stolen är riktigt irriterande. Ska byta stol tror jag. Vi ska prata om min nya serie. Jag vet inte om det finns någon som har kommit på den, men jag har kommit på den helt själv. Så jag bryr mig inte om någon har tänkt på det tidigare, men jag kommer göra det på mitt sätt. Jag bryr mig inte hur folk kör. Det brinner. På riktigt, det brinner. Det är svart rök i himlen. Jag har gjort som så att jag har kombinerat två serier, en tränarkarriär och en MyPlayer, eftersom det är väldigt populärt i min kanal. Och då undrar ni säkert, hur har du gjort det? Jag ska ta och visa er. Vad vi kommer göra är att vi kommer göra en ny karriär och som tränare. Så vi kommer kunna köpa och sälja spelare, det kommer vara riktigt nice. Jag kommer köra med Manchester United. Varför undrar ni? Jag vet inte riktigt. Det är väl för att Zlatan var där, tänker jag. Och det är väl roligt eftersom det går inte så bra för dem. Så jag tänkte att på något sätt, om vi är bättre tränare än Mourinho, ska vi se om Christian är bättre. Jag alltså. Så ni ska alldeles strax få se. Det här kommer vara riktigt nice. Träna ska hitta korvgubben. Då kör vi så här. World class 6 minuter. Om det blir för lätt så ändrar jag det. Ni vet själv hur det är. Men jag tycker inte att det ska vara så svårt att jag liksom förlorar alla matcher. Det blir bara tråkigt. Mina damer och herrar, det här är vad serien går ut på. Vi ser framför oss, vi har korvgubbens Manchester United här. Men sen kommer twisten, varför vi har en MyPlayer också. Ja, där har ni, kolla in laget, vem vi har på topp. Vi har Christian, jag gjorde en gubbe då bara, för skojs skull. 17-åring, jag vet inte varför han har 5-star skill moves. Det är okej, jag har det väl bara. tre stjärnor på weak foot, det la jag till. Sen fixade jag hans stats så jag kan välja lite hur jag vill här. Så jag gjorde inte helt överdrivet, ni ser jag är 78 rated. Det som jag är bra på, jag har lagt mer min gubbe som en snabb, mer fysisk, smidig anfallare. Som ni ser, jag har ganska hög, hastighet, jag springer väldigt snabbt, bra uthållighet, bra dribbling och helt okej finishing. Sen är det inte egentligen superstats resterande. Ja, jag tänkte väl att vi gör så här. Och jag bryr mig inte, jag vet att jag har Lukaku. Men den här serien går ju ut på Christian. Så vi kommer ha Christian som första anfallare. Och det är det här serien ska gå ut på. Vi är managern, vi är alltså tränaren. Och vi har Christian på topp som ska försöka ta oss förhoppningsvis till många titlar. Ja, vi har alltså försäsongen här. Vi ska möta Bayern München. Vi ska se Christian in action mot Bayern München. Och där har vi Christian. He's back. Back on track. Looking good. 78 rated. Han ska vara den, spelaren som är, eller anfallaren som är nummer ett för Manchester United. Vi ska se hur det kommer gå. Jag vet inte hur det kommer gå, men jag kommer tycka att det kommer vara riktigt roligt tror jag. Teama upp där med Sanchez. Vem har jag på högerkanten? Det är Martial. Ja. Vi har också pengar så vi kan ju köpa in massa spelare. Det kommer bli så nice. Jag förstår inte hur jag inte har kommit på den här idén tidigare. Jag vet inte om jag ska vara, vi kan väl köra nummer 9. Och han har redan börjat, Christian. Christian med Pogba, oj. Fy vad grym du är, Christian. Det var så länge sedan jag gjorde videos. Och det känns så bra och så roligt igen. När man gör videos så länge konstant, känns det inte samma sak när man kommer. Det känns inte samma sak som när man kommer tillbaka efter ett långt avbrott. Och jag ser, det här är så kul. Det här kommer bli riktigt kul. Jag har inte gjort en sån här karriär tidigare. Jag har sparat idén länge. Jag tror i nästan 4 månader. Vi får se hur det kommer gå. Skriv i kommentarerna vem ni vill att vi ska köpa. Skriv även i kommentarerna
om ni är taggade på den här serien och om ni har några idéer på att göra den bättre, så får ni ju självklart säga till. Alltså, jag behöver ju nästan egentligen inte ens Lukaku, men jag kommer använda honom som en sekundär anfallare om Christian blir skadad eller de matcherna som är oviktiga. Kommer Lukaku spela? Jag spelar självklart de allra viktigaste. Kommer Krille, spela den bollen, mycket fint. Åh, kolla Sanchez där! Oh my days, jag har spelat FIFA för lite alltså. Vad var det? Oj, och kolla vad snyggt det är. Klart vi ska ha den scenen in i videon. Aj, akta, kameramannen dog. Bra Pogba, lägg den till Krille. Ej, ej Pogba, du är din dad. Det är svårt att spela liksom med hela laget och så vill man ändå spela till sin gubbe hela tiden. Åh, oh, vem har vi där? Och är det Matic som ska göra 1-0? Nähä! Är det Neuer i mål? Vilket... Vem är du? Mannen, vad är du? Sanchez siktar på Krille. Han är inte lång. Men han är positiv och vill mycket. Han räcker inte för att det ska bli mål dock, men... Kul att vi har Victor Lindelöf här också. Två svenskar i Manchester United. Folk säger Manchester United är röd. Jag säger Manchester United är gulblå. Lägg den Krille. Ja, oh, fint. Det är någon här. Och det är Krille. Oh my days. Det var inte till Krille. Det var till Herrera. Men jag tror faktiskt han var offside. Kolla vad sur jag är. Om vi ska titta in på Christian. Alltså det är för mycket Christian in action. 17-årig talang från Sverige. Ingen har hört talas om honom. Alla vet bara vem han är från att han har blivit köpt av United och bänkat Lukaku. Tänk er! Tänk om det var på riktigt. Tycker du? Reda på skott. Konstigt skott. Jag har ingen aning om jag sitter lite för långt nu från min mikrofon. Den är liksom här borta. Bara för att jag sa det så tappar koncentrationen. Han har väl offside. Jag hoppas vi får se ett mål av Christian idag. Eller vad säger ni? Go! Go! Sanchez! Vilken... Krille! Krille! Yes! Åh! Första målet för Christian! Vilket mål! Vilket samspel av Pogba till Sanchez och till Krille! Oj, oj, oj! Kolla in där! Vi kör! Vi kollar på den här! Sanchez stenhård ner! Krille! Christian alltså, kyligt gjort första målet i United-tröjan. Där är han! First goal in Asian Elite Cup, whatever det där är. Helt oviktigt. Hej, hej! Kolla vad jag ser! Jag ser Krille! Skjut igen! Åh, jag skulle ha curlat den. Vad heter det? Finess. Kom igen Christian! Mycket fin boll till Sanchez! Vi har Pogba! Kan vi få in den? Och så skjut! Pogba! Mannen! Inte du typ 88 rated? Krille gjorde mål sådär. Hur du rensade? Du var inte liksom ett skott på mål. Du rensade. Kolla, korvgubben är riktigt sur. Mannen, vad är det för hår? Igelkottshuvud. Skjut! My days! Christian har gjort två mål. In till kameran. Hälsa på alla fans. Hemma, i Europa och på YouTube. Där har vi vår kille, 17 år, kolla på honom. Ser ut som ett barn. Mannen, han ska vara hemma och spela FIFA typ. Inte vara den som tar United. Alltså vilket skott ändå. Jag har inte lagt hög finishing. Jag tror 81. Ändå är han så grym. Han är för bra. Så är det bara. Oj, han fick in den på spel. Det är farligt, det är riktigt farligt, men vi har De Gea som gör ingenting farligt alltså. Jag kommer göra den här episoden kort eftersom jag vill bara höra era tankar och vad ni tycker och så vidare. Men jag kommer göra så att jag kommer välja en spelare som jag vill köpa. Och så vill jag att ni skriver i kommentarerna vem det är ni vill köpa. Ja, om vi tittar på det här laget. Så ser laget ut så här. Jag tycker att ni får välja höger ytter.
Välj vilken högerytter som helst, vi kommer lägga bud på honom. Det behöver inte vara en högerytter, det kan vara en vänsterytter som vi spelar på högersida. Det kan vara Ronaldo om ni vill skaffa Ronaldo eller Bale, vad som helst. Det är ni som bestämmer. Vi behöver en stabil mittback. Shortlist in transfer hub? Va? Vad betyder det? Approach to buy. Så ja. Åh! Oh, vad är det för... Vad är det för scen? Det var grymt att det är så här. Ja, ja, ja. Vi ska skaffa honom. 25 miljoner provar vi. Inte för mindre än 27 miljoner. Ja, där ser ni. Det är så man förhandlar. Va? Var det så enkelt? Fick jag Thiago Silva bara så? Va? Förut behövde man vänta värsta veckor och så vidare. Men har vi köpt honom nu? Är han var? Åh, vi ska prata med Thiago Silva nu också. Åh, vad kyligt det är. Alltså, jag kommer hit med kostym och allt. I thought a good place. Åh, vad grymt. Kolla på honom. Vilken kung. Kolla Thiago Silva som... Ja, gott att höra. Kolla, det är typ Sir Alex Ferguson. Inga problem. Vi vill bara ha det här. We're willing to have Silva on that wave. Kolla, hans ansikte Silva. Oj, oj, oj. Vi får se. Kommentera gärna om ni har några idéer. Ja, men då önskar jag er en trevlig dag. Så får ni ha det så bra. Ha det gott.